Ja, Scent of Lord heter vi och vi kommer från Finspång, eller bandet kommer från Finspång. Mer om det behöver vi inte säga. Och vi spelar någon slags form av metal eller hårdrock. Ja. Vi har spelat i 2 år ungefär. Repat i 2 år, sen så börjar vi gigga i januari. Katapulten. Ja, katapulten var premiär. Ja. Så det är första halvåret som spelar utespelande band. Ja, precis. Iron Maiden ska vara förband åt oss. Ja, nej, men det är väl att vi får komma ut och träffa folk, spela så mycket som möjligt. Ja. Ja, och kul. Ja, fast ambitionen idag är väl att det ska gå så bra som möjligt ikväll. Ja, det är väl att vinna helt enkelt. Ja, för fan, det är ju vinna. Ja, jag sa nu så håller bra du som, jag sa så bra som möjligt. Få lyxa. Ja. Det är sitt jobb. Ja, det var ju så vi kunde börja spela live, så med spelmöjligheter. Ja, det var ju så vi började spela live. Det var så vi började spela live. Ja, det kan vi säga. Gör det. Fan, ja, det ställ upp i live. Ja, gör det. Fan, det är en rolig resa. Ja, men alltså det är ett bra sätt att komma ut och träffa folk på spelställen, träffa andra musiker och nätverka rent allmänt. Och sen så... Ja. Jag snor allt. Håll lyxan.